Novakovic som slår den mot Larsson och Larsson kommer komma fri. Mikaela Larsson gör mål! Mikaela Larsson ger hemmalaget ledningen. Målet kommer från ingenstans och Mikaela Larsson gör mål för andra matchen i rad. Och B. Och sen fin passning mot Sarah Michael. Michael slår in den och så står Matilda Prim rätt igen och så får hon inte undan bollen. Och så kvitterar Lovisa Lennartsson. Här ser jag. Men det är Ami som tar hand om frisparken. Den går i ribban och returen går i mål. Daniela Novakovic slår in i returen och BP tar tillbaka ledningen. Amic. Fin aktion från Eldina Amic in i straffområdet. Eldina Amic. Och så gör hon mål. Vilket mål av Eldina Amic som förhoppningsvis avgör den här matchen på helt egen hand.